شالوم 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 بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም Shalom Guds församling, hur har ni haft det? أنا حاوكم سبحانه نسفينس كارتوركم النالودما حاولنا سيمينا مزينا دلنا Det är er broder Saladin med er broder Sam som översätter. إذا كل جزء نقول حلف مدرنا يو زبالة أكل زبالة أمعات الفيديو. Det här är programmet som vi sänder dagligen. Det är det bästa ordet för den bästa dagen. لهم دمان معلتهم بلوس زقبر زبالة أمعات كافوليهم. Och idag kommer ni få ta del av den bästa ordet som kommer göra er dag bra. لهم من كافولك على كبري بمنفسي زرع. Och dagens titel är Härligheten uppenbaras av den heliga ande. سبسلست أعين له. En människa har 3 olika ögon. حدث قاو عندي. Han har den fysiska ögon. قال أيتنا يمستو على إمرأة عندي. Den andra är det förståelse han har i sitt sinne. سالسين من عندي. Och den tredje är hans andliga ögon. زوم كلتنا يوجد أعين تابيوتنا importante. De här 2 inre ögon är jätteviktiga i våra liv. سلازة أبيوتنا كبري نري بزز يكونس بزنا يوجدي. Så i våra liv att vi kan se härlighet, det är inte genom det fysiska, det är vår inre ögon vi kan se. كريستيان بوشت مرأي قدن كلا مدالو. En kristen behöver lära sig att se med sitt inre. شو only glory تراكتريو. Då kommer ni endast börja se härlighet. متحف قدوس رأي يوحنس معرف هذا. I Johannes uppenbarelseboken kapitel 1 vers كم عسرت نصب عسرت هذا. från 10 till vers 11 står det så här. بمعلت قويتا بمنفس كونكو بدحريك نزي اتريو زلنخا عم مصحف صحيفكا ناتن اب افيسون سميرنا بيرقاموس تياتيرا سارديس فيلادلفيا لودوكيا زلوا شوعت محبر سلودو زبل كم ناي منقت زبل برتع دمتي سمعوا. På Herrens dag kom jag i anden och hörde bakom mig en stark röst, lik ljudet av en basun, och den sade: skriv ner i en bokrulle vad du ser och skicka den till de 7 församlingarna i Efesus, Smyrna, Pergamus, Thyatira, Sardes, Philadelphia och Laodicea. يسي حواري يوحنس بسقو أباطموس دبال دسيت ما أسرتي له. Så här ser vi aposteln Johannes, då var han i fängelse i Patmos. بمنفس قلنا سما كيلو. Men i sin ande så gick han till himlen. شلو بمنفس أو أعزانو دمت سميع. Och då började han höra med sina andliga öron. ندري سمع دمت قلت إنه ترى قوي تاخوي. Och det han hörde rösten, när han vände sig och såg, då såg han Herren. دقاو عنتو أبصر بيتي زرزور. Hans fysiska ögon ser fängelset. وشتاو عنتو كن قوي تايدرو يدو. Men hans andliga ögon ser Herren. أب حدا جيزيس أب كل تسفران يرومانتي. Så på samma stund så var han på 2 olika platser. بسقو أب حما صفران. På sin fysiska kropp på en dålig plats. بمنفسو من أب glory. Men i sitt inre var han i en härlighetsplats. Wow. يسي سلازي مصحف قدوس غلاطيا 5 غلاطيا 5 5 كزارو كله هيوت بمنفس تدعلاتكم سي بمنفس كاتمالالو سي. Det är därför i Galaterbrevet kapitel 5 vers 25 står det: om vi lever genom anden, låt oss då även följa anden. يسي بمنفس مرعي بمنفس مسمع بمنفس مخاد أبيوتنا خلنا مدالنا. Så det är därför vi behöver träna oss att se i anden, vandra i anden och börja tala i anden. بمنفس نريون بدقاو عندنا نريون سماين مدرني في الليل. Det vi ser genom vår ande och det vi ser genom våra fysiska ögon är helt olika. يسي اتحققن بمنفس زرعي. Men det riktiga är det man ser i anden. إذا بدقاو عندنا نريون كل حاجة كله. Det vi ser med våra fysiska, det är inte alltid det بمن sanningen. فيك يقولوا. Det är mycket som är falskt. بمنفس كن لك يا خاطري. Men när vi ser i anden så ser vi det sanna av det. بإيسوس سمي إግዚአብሔር መንፈሳዊ عندكم فضل. I Jesu namn må Herren öppna era andliga ögon. كبر طرح كتريو. Så att ni bara ser härlighet. ملآت طرح كتريو. Så ni bara ser fullhet. صدفاقة طرح كتريو. Så att ni bara ser det vackra. إيسوس إنزل عالم قويتاي. Jesus är alltid Herren. كابتا حدا بوشت أخن رئيس قبرنا من قدي. En av de sakerna som gör att vi kan se från vår inre, بقانقوتا تابزيح كام صلاي. det är när man ber i tungotal. ናይ እግዚአብሔር ቃል ሜዲቴት ምግባር. Det är när man mediterar på Guds ord. ናይ እግዚአብሔር ቃል ብዘሰላሰልኩም መጠን Med det mått du mediterar på Guds ord, ብርሃን ንውሽጥኩም ከኣቱ ጀምር. då börjar ljus komma in i er inre. ኣዒንትኩም ክበርህ ክጅምር እዩ. Era ögon börjar bli ljusare. ግሎሪ ክትሪኢ ክጅምር ኢኹም. Ni börjar se härlighet i era እስኪ liv. ከምዚ ኢልኩም ምሳይ ኣውጁ. Så bekänn efter mig just nu. ኣነ ህይወት ብመንፈስ ኣለኒ. Jag har ett liv genom anden. ኣነ ናይ ውሽጢ ሰብ እየ. Jag är en innerlig person. ስለዚ ብመንፈስ እየ ዝርኢ. Så jag ser genom anden. ብመንፈስ እየ ዝሰምዕ.
Jag lyssnar genom anden. ክብርት ራህ ይዝርኢ Jag ser endast härlighet. ክብርት ራህ ይዝሐስብ Jag tänker endast härlighet. ምክንያቱ ህይወት በመንፈስ አለኝ Och det är för att jag har liv genom anden. አሜን Amen. ንስኹም ክቡራትን ብሉጻት Ni är värdefulla och segrare. Vi älskar er.